Blekinge, det är faktiskt ett av Sveriges skogsrikaste landskap. Och när man är i skogen, då ska man ha en jägmästare med sig. Och det är Helene Reiter. Och du jobbar också som projektledare för biosfärområdet Blekinge arkipelag. Välkommen! Tack så mycket! Efter istiden så kom det ju in tall och björk, framförallt invandrande. Men ganska så fort som klimatet tillät så vandrade det ju in de här träslagen som vi kallar för ädla lövträd idag. Ek, alm och ask och lind. Och det var nog ganska skönt på bronsåldern en period tills det blev kallare igen, och det möjliggjorde för boken att vandra in. Och boken tyckte detta var så bra klimat så att man tog ju överhanden, så här var ju väldigt bokskogsrika skogar i Blekinge. Men vi tänker ju på Blekinge som ekens landskap. Den har väl spelat stor roll här egentligen? Ja, men det har den ju gjort, men den har ju varit både vän och fiende beroende på den sociala strukturen också. Ganska tidigt så blev det ju, när vi bildade stater och det blev kungar så ville ju överheten ha kontroll över de träslagen som var mest värda, och därför skapade man ju det här regalet. Och inte bara för ek utan även för bok och andra trädslag. Och i Blekinge ska vi ju komma ihåg att Gustav Vasa aldrig har varit kung, så han har inget ekregal här, utan det var ju Kristian den andre som tog hand om väldigt mycket skogsprodukter från Blekinge, bland annat då ek och bok. Så att så småningom när vi blev svenska sen så ville man ju ha ek till skeppsbygge och annat för den svenska flottan och gjorde inventeringar, men det visade sig att det var ju inte så himla fin ek. Det var ju inte så mycket ek härifrån som verkligen kunde levereras till Karlskronavarvet, utan man tog ju mycket från Baltikum. Och boken började man ju då överexploatera, för man gav koncession till att göra pottaska. Och man lovade alldeles för stora råvarutillgångar och det höll på att knäcka boken totalt. Vi vill ju ha information och kunskaper ut till de som använder skogen. Det är virkeköpare, entreprenörer och skogsägare. Vi vill att de ska veta vad som behövs för ett hållbart skogsbruk just i detta området. Inte bli mer eller mindre påprackade förhållanden som gäller i Mellansverige och Götalands höglandet och så. Utan vi jobbar inom den här zonen som är den nemorala zonen, och där lövskogen har sin naturliga plats. Och vi ska säga också att det faktiskt inom detta området inte är mer än 25% som är granmonokultur. Alltså i kustområdet? Ja, precis. Så att vi har ett väldigt bra utgångsläge. Det är inte så att vi ska reducera granen till hälften, utan vi ska bara blanda upp den lite. Ja, och det här är ju ett väldigt fint fritidslandskap också och bra för biologisk mångfald. Det finns många värden som samsas här, och eftersom vi har en fragmenterad ägarstruktur så är man ju van vid att det är många som ska samsas i skogen och man måste samarbeta. Så jag tycker vi har ett väldigt bra utgångsläge och många är intresserade. Tack ska du ha, Helene. Tack så hemskt mycket.